Aron Andersson gjorde stor succé i våras när han som första manliga deltagare dansade med rullstol i Let's Dance. Tillsammans med kollegan tillika proffsdansaren Jasmine Takacs nådde han hela vägen till kvartsfinal i TV4-programmet. För Paralympien, äventyraren och föreläsaren blev direktsändningarna på lördagskvällarna i TV4 ett minne att bära med sig. Efteråt berättade han för nöjeslivet om sina starka intryck och att han var allra mest nöjd med de reaktioner som hans medverkan väckte ute i landet. Jag är mest nöjd över det avtrycket jag fått. Tittar man dansmässigt, Pason, som vi åkte ut med i kvarten, fick vi 3 tior på. Vi är så nöjda med den dansen, den är magisk. Men totalt är det avtrycket jag fått, säger Aron Andersson till nöjeslivet. Enligt Andersson hade många människor som lever med funktionsvariationer hört av sig direkt till honom i samband med hans medverkan i TV4-showen. Så många meddelanden om vilket genomslag det fått för så många och vad det betytt. 15% av jordens befolkning har någon form av funktionsnedsättning. Det är inte jättemånga som syns i media och sånt. Jag förstod inte hur viktigt det var, sa Aron Andersson. Han fortsatte, jag har fått så mycket meddelanden från föräldrar till barn med funktionsnedsättningar. Som exempel en mamma hörde av sig och skrev att hennes dotter inte vill att synas med sin rullstol på något sätt och inte vill att använda den även fast hon behöver den. Nu har hon bytt sin profilbild i sociala medier med rullstolen och massor med liknande historier. Efter den stora succén i Sverige bar det av till USA, dit Aron och Jasmine var bjudna för att dansa vid en välgörenhetstillställning. Så här såg det ut då. Även utanför rampljuset har Aron Andersson anledning att jubla. På sin Instagram berättar han nämligen att han blivit gudfar. I fredags fick jag den enorma äran att bli gudfar åt den här lille killen. Vilken otrolig ära och ansvar. Tack till bästa föräldrarna för förtroendet, skriver Aron Andersson på Instagram. Han fortsätter, jag lovar att ta med honom på roliga äventyr och upptåg. Att lära honom göra upp eld och sova i tält. Filosofera om livet och köpa ut folköl, skriver han skämtsamt. Thank you.